Det här är Kungliga Dramatiska Teatern bakom mig. En av Stockholms mest kända och vackra byggnader får man väl ändå säga. Och den har precis fått en ny osynlig hiss. Gick Lena Endre in i min bild här också, typiskt. Ja, men i alla fall. Staten finansieras ju av, eller Dramaten finansieras ju av staten. Det ska vara tillgängligt för alla. Då har man byggt en sån här hiss helt enkelt. Det kan ju också kanske motivera prislappen, för den har ju varit dyr. Den kostar ju alltså ungefär 4 miljoner kronor, den här hissen. Men samtidigt, det här huset är ju från sent 1700-tal. Grundat av Gustav III. Ja, då kanske du får smaka det diskreta. Nu tyckte inte jag den gamla var så ful heller. Jo, den var väl ful, var det inte det? Var den det? Ja. Det är lite annorlunda den också. Den förra, de hade en hiss här innan ska vi säga. Såg väl ut mer som en hängande Apple Watch på en gräddbakelse. Det var liksom modernt och en stor klick på bara. Men får jag då fråga, vad är detta? Det är en liten kamera. Fantastiskt. Ser du? Du ser dig själv där inne, ja. Nej, men verkligen. Det är inte större än så idag, vet du. Det är helt otroligt. Visst är det? Mm. Vad är det för märke? Det här är GoPro. Nu är det inte här någon reklam för GoPro. Det här är hissen vi ska fokusera på idag, då. Men jag tycker att den är superlyckad. Ja, nej, men alltså, dyr. Jag har ju läst om den. 4 mille. Nej, men den är... Ja, alltså. Jo, men jag tittar på det. De har ju fått bara långt ner i marken här. Jag går ner. Jag tycker det här är perfekt form och funktion när de möter varandra. Det satt ett gäng tjejer här innan som jag bad flytta på sig. För jag sa, hörni, ni sitter mitt på hissen. Och de hade ingen aning. Det tycker jag är ett bra betyg på den här skapelsen. Superlyckad. Men dyr.